现瑞典媒体上对中国的报道严重违反中国的实际情况，严重不符合中国的实际，那我们就要澄清，要批驳，对恶毒攻击中国的言论，我们当然要反击。Rapporteringen om den fängslade svensk-kinesiske bokförläggaren Gui Minhai, nyheter om demonstrationerna i Hongkong och förhållanden i ett hemligt kinesiskt läger. Ja, listan över nyheter som retar den kinesiska ambassaden blir allt längre och deras hemsida fylls med kritiska påståenden. Vi har noterat att ambassaden ägnar åtskillig tid till att ta del av vad svenska medier rapporterar om Kina och att det har varit en hel del utfall och aggressiva attacker. Det är de här medierna som rapporterar som inte stämmer med Kinas verkliga förhållanden. De här medierna som rapporterar som inte stämmer med Kinas verkliga förhållanden. Det är dock ingenting som kommer påverka vår rapportering. Nyligen kom en rapport från Utrikespolitiska institutet om att Kina bedriver en aggressiv påtryckningskampanj mot svenska journalister. Även sinologen Lars Elström menar att svenska medier angrips och att det är en del av en större strategi. Man vill splittra EU för att öka möjligheterna för sitt eget inflytande, för kinesiskt inflytande inom EU. I det avseendet så är Sverige en bra måltavla. Sverige är inte för stort som Tyskland, Frankrike och inte för litet heller.